Hejsan och hjärtligt välkomna till Moderaterna i Kronoberg och Moderaterna i Växjö som sänder live idag ifrån Stortorget och Valstugan. Varmt välkommen ner hit och hälsa på oss och ställ dina frågor om du är sugen på det. Annars kan du hålla dig kvar här och lyssna till en liten diskussion vi ska ha här idag. För jag har nämligen med mig Katarina Brännström, riksdagsledamot och etta på vår lista. Och Susanne Frank, nuvarande region och tvåa på vår riksdagslista. Och jag tänkte faktiskt att vi skulle diskutera lite om dels Moderaternas utspel igår, om hur vi ska styra polisen efter vi har vunnit valet. Men också de fruktansvärt provocerande och tragiska händelser som utspelade sig i Göteborg och Trollhättan i natt. Och jag tror även att det har skett på något annat ställe, ja. Falkenberg. Och bara en första fråga till er. Er spontana kommentar till det som inträffade i natt när ungdomar eller människor, kriminella människor uppenbarligen, satte eld på minst 80 stycken bilar och hela Göteborg egentligen stod i brand. En kommentar till detta? Alltså man blir ju så fruktansvärt provocerad och arg. Det är ju den där ryggmärgskänslan man får. Så otroligt meningslöst. Att förstöra för människor, att skapa sån otrygghet, att bränna. Alltså brända är något av det värsta en människa kan råka ut för. Och att ha det så nära i sitt bostadsområde, det är fruktansvärt. Alltså det här måste göra någonting åt det. Det måste ske snabbt och väldigt tydligt. Susanne, Den första spontana kommentaren är ju att man blir oerhört ledsen och rent och sagt förbannad att sånt här får då förekomma. Och det pågår ju utredning också vad det är som ligger bakom de här bränderna egentligen. Om det är någon organiserad grupp som försöker att förstöra demokratin till exempel. Eller om det är någonting annat som ligger bakom detta. Men det verkar ju som att det är någonting som är organiserat. Och det är ju mycket, mycket allvarligt. Mm. Ja, med synnerligen allvarligt. Och Moderaterna har under en lång tid ansett då att trygghetsfrågan är den absolut viktigaste frågan. Har man inte trygghet i både sin närmiljö men även utåt Sveriges gränser, då har vi inte så mycket kvar att leva upp till, så att säga. När samhällskontraktet är brutet, då har vi på något vis förlorat. Därför är det oerhört viktigt att återupprätta tryggheten. Det har vi sett till här i Växjö genom att nu se till att vi får ordningsvakter som hjälper till med tryggheten här. Vi jobbar strategiskt mot Areby med olika insatser. Men när det gäller mer nationellt så har vi ändå, polisen är statlig, den frågar vi inte över kommunalt, så ska det nog också förbli. Men där har vi sagt, har vi lagt en rad olika förslag kring hur vi ska få fler poliser, betala fler eller högre lön och så vidare. Kan du nämna det lite kort innan vi går in på... Ja, vi har ju sedan rätt så länge nu hävdat att det behövs 10 000 fler poliser. Och det är ju i underkant skulle man ju säga. Vi kommer säkert behöva ännu fler. Men det vi från moderat håll har sagt är ju också det att vi är beredda, likt man gör inom försvaret, att betala utbildning till att bli polis om man stannar kvar i polisyrket i 5 år har vi sagt. Det är ett sätt att både få poliser att vilja utbilda sig men också att få poliser att stanna kvar. Vi har också sagt att vi måste höja polislönerna. Det är så att om man har jobbat som polis några år så får du mycket bättre betalt om du tar ett annat jobb med din polisutbildning. Och så kan vi ju inte fortsätta. Då utarmar vi hela poliskåren och då kommer ännu fler att fly därifrån. Du och jag har ju varit med polisen här nyligen och då får man ju höra lite inside. Och det är klart att de man träffar på är ju ganska unga och nya inom poliskåren. Och de känner ju att det blir också otryggt för dem om de här som har jobbat länge inte finns kvar. Så att det är självklart att man måste stärka själva polisen i starten att bli polis. Men att också stanna kvar och vara polis. För vi behöver dem allihop. Nej, men man kan väl konstatera det att jag menar, vi har ju tjatat om fler poliser under en längre tid. Det har även andra partier gjort. Men nu kan vi ändå konstatera att det är den lägsta polistätheten i mannaminne i stort sett. Och det är samtidigt som de grova brotten, våldsbrotten, de sexuella brotten har ökat oerhört mycket. Och det är klart att det vi såg nu igår är ju ännu tecken på en organiserad brottslighet antagligen som ligger bakom detta. Eller i alla fall en organiserad kriminalitet där man då i ungdomsgäng sätter igång
olika saker. Och då är ju frågan, hur ska vi kunna möta detta? Jag menar, nu har vi de poliser vi har. Och vi vill givetvis utbilda fler, ge dem högre lön och så vidare. Men det här kommer ta lite tid. Hur vill vi då styra polisen om vi vinner valet efter den 9 september? Ja, man hinner ju helt enkelt inte med polisarbetet. Och därför har ju vi nu föreslagit att polisen måste avlastas en hel del uppgifter. Till exempel när det gäller utfärdande av pass, hittegodsavdelningar och sådana här saker. Så att man kan renodla polisens uppgifter till att verkligen lösa brott. Att vara synlig på gator och torg. Att verkligen kunna utreda brotten i tid. För det är precis som du säger, Anna, att brotten läggs ju liksom på hög idag. Och det kan ju ta flera år faktiskt innan man löser vissa brott. Och då kan de ju också vara preskriberade. Och det är ju helt oacceptabelt. Så därför föreslår vi alltså att avlasta polisen så många uppgifter som möjligt. Och låt dem utreda brott och vara mera synliga på gator och torg. Och det tror jag folk också verkligen efterfrågar. Man vill se polisen ute så man känner sig trygg. Mm. Vi fokuserar, alltså polisens uppdrag ska vara på kärnuppdraget. Bekämpa, beivra och lösa brott helt enkelt. Katarina, har du några fler kommentarer till det utspel som var igår om att fokusera på kärnuppdraget? Ja men absolut. Vi gjorde ju redan under alliansåren började vi med det här arbetet. Vi tog till exempel bort det här med hanteringen av omhändertagna djur. Det är ju inte en annan hund vi pratar om i så fall. Ibland kan det vara en hel kobesättning som polisen hade ansvar för. Nu flyttade vi över de uppgifterna till länsstyrelsen så det slipper polisen. Det finns många uppgifter som vi har sagt att vi har, som vi visade på redan då. Till exempel här med transporter. Om en patient från rättspsyk ska transporteras någonstans så måste det vara två poliser och polisbil. Det kan alltså inte vara ett vaktbolag som vi tycker vore rimligt. Det är mycket sånt här man kan se över och med ganska enkla förändringar i lagen, för det handlar om polislagen, att överföra det till länsstyrelse, till vaktbolag, att göra det möjligt för polisen att ägna sig åt det som ingen annan än polisen kan göra. Det är viktigt. Jag delar den uppfattningen. Precis som du sa tidigare så var jag och gjorde ett pass hos polisen nyligen och då hade vi just en, jag tror det var en LVU-are, alltså en ungdom som skulle då tas från sitt hem till ett boende och där då polisen i Växjö var det ju då som skulle åka över 35 mil för att boendet då låg 35 mil ifrån. Och jag menar, det säger vem som helst att när man är tillbaka från det, den resan, då är så passet över. Ja. Och då har vi inte haft den patrullen i Växjö under det passet. Jag menar, det kunde ju faktiskt väldigt många andra yrkeskategorier tagit hand om den uppgiften. Exempelvis ordningsvakt eller liknande. Så det är uppenbart att vi måste satsa på den kategorin arbete också. En annan sak som jag har upptäckt när jag var ute med polisen flera gånger, det är ju om polisen griper någon och ska göra förhör. Man kanske ska sätta dem i arrest. Det är alltså flera timmars efterarbete som de då är borta från gatorna, borta från brottsligheten. Vi måste stödja upp polisen med andra tjänster, civila tjänster där man inte behöver polisutbildad, men där man ändå har en adekvat utbildning för att klara av de uppgifterna så att det verkligen blir rättssäkert, för det är viktigt. Men det behöver inte vara en polis som sitter vid datorn och skriver in i dessa ganska krångliga system som polisen har. Det är en lång surdeg kan jag säga. Polisens dator, hela datorhanteringen. Digitaliseringen måste ses över inom polisen så att det blir mycket effektivare. Det är kul idag att de kan sitta med en telefon och koppla upp sig direkt och läsa av ett registreringsnummer. Men man ska inte behöva sitta timmarvis vid datorn in i polishuset. Mm. Det är väldigt viktigt tror jag också att man ger polisen ökade befogenheter att verkligen kunna ingripa. Och vi vill att det ska bli möjligt att när man ser en tungt belastad kriminell person så att säga på gatan, att man ska kunna ta in den personen direkt. Och ser man en bil till exempel som är efterlyst, då ska man omedelbart kunna
ta hand om den bilen, omhänderta den bilen, istället för att vänta på kronofogden som ska göra utmätning och allting sånt där. Och jag tror att det är väldigt viktigt att polisen verkligen får de här befogenheterna så att man kan rensa upp ordentligt. För vi vet ju det att gängkriminaliteten breder ut sig i Sverige idag. Framförallt i storstadsområdena. Men vi har ju också haft problem och har problem i Araby-området här i Växjö. Och det är väldigt viktigt det här med alltså skjutningar och sådana saker. Det var ju inte aktuellt för kanske 10-15 år sedan, men idag är det ju vardagsmat. Och därför har vi sagt också att vi måste fördubbla straffen för de som begår brott inom de här kriminella gängen. Det är klara besked från Moderaterna. Så ökade resurser, högre lön, betald polisutbildning, ökade befogenheter i själva arbetet, en bättre styrning av polisen, men framförallt också att se över de väldigt grova brotten och straffen för dem samma, och även att man utnyttjar hela straffskalan även när det gäller andra brott. Det tror jag är viktiga delar i det hela. Och sen kommer ju också det lokala arbetet att till, och där är ju vi i Växjö villiga och också ställa upp oerhört mycket och jobba väldigt nära polisen. Jag har brottsförebyggande rådet nu i veckan, och där kommer vi sitta och diskutera händelser och aktuella saker, problem som blommat upp, för att tillsammans lösa det snabbt, enkelt och lätt, och gärna innan saker och ting händer. Vi är väldigt lyhörda, och vi har också sagt det att mer och fler fältarbetare igång, trygghetsvandringar, mer kameraövervakning, bättre belysning, undanröj alla sådana här buskage där man helt enkelt kan gömma sig och så vidare, men också där man kan ligga på lur och kanske hoppa på någon som kommer. Vi är oerhört lyhörda och vi samarbetar med polisen, för det här är ju trots allt inte egentligen polisens fel. Nej. Det ska man lägga. De vi har möter och de vi har åkt med och träffar gör ju ett fantastiskt arbete. Felet är ju bara att polisen måste bli fler. Och de måste få utökade befogenheter. Och ansvarsutkrävandet måste ju också komma på plats och finnas där. Men om vi vinner valet, då blir det bättre styrning. Det ska ni se till om ni får komma få en plats i riksdagen. Absolut, det är ju helt nödvändigt. Och jag tror just frågan om lag och ordning och känna sig trygg på gator och torg och även i hemmet, det är en av de absolut viktigaste frågorna hos väljarna. Det har vi märkt många gånger, därför att vi har för mycket frågor om det. En annan sak som vi också har lovat är det här att ta bort straffrabatter. Att om man är riktigt yrkeskriminell och begår många brott, ja, då blir man bara åtal för några stycken. Likaså ungdomsrabatten. Det här kryper ner i åldrarna. Vi vet inte vilka som gjorde det här i Göteborg och de här bränderna som nu var igår kväll. Men vi vet till exempel att det har varit personrån i Växjö. Där de flesta av dem som är förövare då är under 18 år, och det händer egentligen ingenting, för det finns, vi har inte det i svensk straffskala, och där måste vi också se över att det blir en tydlig signal från samhället till riktigt unga brottslingar. Delar den uppfattningen helt och fullt. Susanne, vill du säga någon avslutande kommentar? Ja, alltså poliserna måste bli fler och de måste få ökade befogenheter. Vi måste också ha fler civilanställda, tror jag, inom polisen som kan hjälpa till med att utreda brotten som läggs på hög. Det är fullständigt oacceptabelt. Vi måste satsa mer på rättsväsendet i Sverige, det som verkligen håller ihop vårt land. Många börjar tvivla på det idag. Många är rädda och känner sig otrygga, och det måste vi ta på allvar, och det gör vi moderater. Vad ni säger egentligen är låt oss nu ta tag i Sverige igen. Precis. Ja, vi tar tag i Sverige nu. Nu tar vi tag i Sverige. Har du frågor eller fler synpunkter på det vi har sagt här, så kommentera gärna kommentarsfältet, så återkommer vi med svar. Annars är du varmt välkommen att komma ner till vår valstuga på Storgatan. Där har vi öppet mellan minst klockan 10 och 18. Och har du riktigt tur så kanske det är din dörr som vi knackar på ikväll också.